Okej. Okay. Vilken är världens bästa låt? Är man musikälskare får man inte lov att ha en favoritlåt. Det är faktiskt olagligt, tycker jag. En bra låt, en riktigt bra låt. En riktigt, riktigt bra låt är Man in the Mirror. Med Michael Jackson? Ja. Okej. Okay. Vad ska du ha för några kalsonger på lördag? Ett par vita selected kalsonger. Okej. Okay. Nej, ett par svarta faktiskt. Okay. Jag är ett svart och selektiv. Om du var bög, vem skulle du hångla upp? Danny eller Brolle? Danny, jag testade idag faktiskt. Okej, okay. Hur smakar Danny? Nej, det är bra. Han behöver jobba lite på underläppen, men annars så är det bra. Okej. Okay. Om vi ska bjuda på någonting att dricka i baren, vad blir det då? En drink. En mojito. Okej. Okay. Vad är det första du skulle göra om du var tjej för en dag? Förmodligen skulle jag titta jättemycket på mig själv. Det skulle vara ganska intressant, tycker jag. Sen ska jag nog testa sjunga också, för man har en helt annat register. Ja. Vilken är den bästa låten i Melodifestivalen 2011 som inte har gått vidare? Lorens låt, tycker jag. Varför då? För att den är verkligen modern och klubbig. Men det är en sån som Sverige behöver. Samtidigt kan jag kanske tycka så här att den är lite för svår, även för Eurovision, tror jag. Mm. Man måste ha en direkt låt och få bära låten en gång. Och då ska det vara en smash hit på första listan. Mm. Har du röstat på dig själv i år? Absolut inte. Varför då? För det första så hinner man inte sitta och rösta på sig själv. Man sitter i green room. Det skulle vara ganska roligt om man satt i green room och så här, smsar. Och så frågar de om vem smsar. Nej, smsar pappa. Nej, men jag tror man hinner inte. Okay. Kan du några ord på tyska ifall du får åka till Düsseldorf? Ja, jag läste tyska i 4 år. Men jag kan nu typ 2 år kanske. Okej. Okay. Så det var inte mycket som satte sig, men ich heiße Erik, kan jag säga. Ja, det är en bra början i alla fall. Mm. Vilken låt sjöng du på senast, förutom din egen? In the Club, så. Mm. Din nästa singel, vet du det? Nej, det vet jag inte. Den kan heta Timeless. Okej. Okay. För att jag skrev en låt som heter Timeless förra veckan, som känns helt fantastiskt. Mm. När kommer plattan? Kommer i sommar. Jag kan inte säga riktigt när i sommar, om det tidig sommar eller sen sommar, det vet jag inte. Mm. Men plattan kommer i sommar och det är mycket mer elektronisk pop nu liksom. Nu blir det elektroniskt. När såg du porr senast? Oj, shit. Ja, när såg jag porr? Oj. Jag tror det var på någon hemmafest. Det var någon hade ju TV-1000 då liksom. Som vissa har. Och så sätter någon på TVn och den kanalen är på. Då såg jag på sen alltså. Det var inte jättelångvarigt, men en liten stund måste jag faktiskt erkänna. Okej, okay. Ifall du får åka till Düsseldorf, blir det både glas och vatten då för att liksom slå på extra stort? Men när... Nej, det blev det inte. Får glasrutan följa med? Absolut, det är en del av storyn. Okej. Okay. Vilken är ditt största hot på lördag? Vad känner du liksom blir farligast? Det är 9 artister som är mitt största hot. Det är liksom, det är 9 hot. Det är 10% chans att man vinner. Så att jag vet inte. Musik är en smaksak. Det finns inte något som heter bästa låt. Liksom, utan det är en smaksak. Mm. QX läsare röstade på alla 32 låtar vilken som var deras favorit. Och Popular vann överlägset. Vad var det för någon kommentar till det? Det är så smickrande. Alltså, man blir skitglad för att det finns... att man fattar ändå att människor lyssnar och det är bra. Och... det är jättekul, men det gäller ju faktiskt att på lördag, då ska man rösta också. Mm. Det räcker inte att man gillar låten i den här tävlingen, tyvärr. Tja allihopa, det här är Erik Saade. Glöm inte bort att rösta på min låt på lördag om ni gillar den. Glöm inte att rösta då.